Uppgift 12.43 Rita grafen till fx är lika med 8,6 minus 2,4x. Nej 8,6 minus 2,4x. Vi skulle avläsa funktionen nollställe. ställe och jag går igenom allting den här. Men jag skulle vilja att vi använder ärenden räknare som ni har Ja det kommer att gå bra kan man så. Då väljer jag grafen så går jag där. Eh, X Så. Och det skriver jag här nu då. 8,6 8,6 Jag hoppas att ni ser vad jag trycker nu. Minus 2,4 Här är X så ni ser, här är X X, X, sen ni skulle dra, så trycker ni F6 så ser ni den här, kanske det är inte är så optimalt så ni kan titta på zoom, auto så att ni ser hela den här om det är för lite så ser ni min skärm ser ut så här nu min skärm. Okay. Då går vi tillbaka i eran e era frågor. Det skulle vara fun funktionens nollställe, hur vet man det? Så Ser ni här, här där e kan man g -solv? och nollställe hela tiden rot så trycker jag F1 så ser jag att i är lika med noll det betyder att jag är i x-axeln och 3,58. Om ni ser inte riktigt den så gör jag med mina, min egen miniräknare. G-sold. Root. Så ser ni på skärmen där nere. Okay. Och så ska vi lite titta på b-frågan. Funktionsvärde då x är lika med 2 så vi skulle räkna y när x är lika med 2. Hur gör man det? Så går man till G-SALV och då trycker man den där därför att vi har ingenting. Vi skulle räkna y så y kall och x skulle vara 2 så trycker jag 2 där och sen x så ser jag att när x är 2 y är lika med 3,8. som mitt y-värde är 3,8. Jag gör i också med min. Så har jag g solv Så trycker jag f6. Och sen y kal så sätter jag två som är x. Och då får jag den där. Så 3,8 är min. Ska vi titta på Funktionsvärdet då x är 6 så gör vi exakt samma, g sol f6 i kal fortfarande och x ska vara 6 då får vi x där så får vi 5,8 Så där. ska jag göra också med min så har jag g sol f6 i kal så är det 6 Vill jag. Så får jag 5,8 också som ni ser där. Det är tydligare kanske med bättre äh, skärm eller större skärm. Okej, okay. lösningen till ekvationen f av x är lika med 4, det betyder y är lika med 4. Så gör vi exakt samma. g sol f6, det vet inte vi. Men vi har y redan men vi behöver x så istället den här är f2 nu. X skal, så det ser ni att y är lika med fyra. Fyra är lika med x. Så ser ni att 1,92 är ungefär där. Större skärmen så, så att ni ser okay. g sol F6, F2, därför att vi behöver fyra där, värde, x så har vi 1,92 eh, Lösningen fx är lika med minus 1 så tittar vi igen exakt samma g-sol f6 x-kall kal, när vi behöver minus 1 den trycker jag istället inte den här, jag trycker den, det negativa betyder negativ 1 och då x så får jag 4, större skärmen så har jag så har jag G-solv F6, F2, x -skall. när det är negativ 1 så får jag 4, vi fick exakt samma. Eh. Ja, det är det.